Swedish. Ja, jag är medlem i Happy Angler Pro Team tillsammans med Josef och Joel Pilot. Jag är 30 år gammal och fru och 3 barn. Egenföretagare och håller på mycket hemma. Och min största sysselsättning då efter allt det där är ju fiske. Så det är det jag ägnar all min lediga tid åt. Jag har fått många stora fiskar, men det bästa är nog min röding som jag har fått. En röding på en bit över 5 kilo på vertikalfiske. Som är väldigt roligt och när man ser fisken stiga på ekolodet. Det är spännande och roligt och det bjuder till en bra fight. Så det är nog mitt bästa fiskeminne i stor fisk. Mitt bästa fiskeminne måste vara tillsammans med Josef och Joel Pilot när vi fiskade abborre. Det var i våras och vi hade fruktansvärt mycket abborre, över 1 kilo, och det högg gädda hela tiden. Vi fångade flera stycken abborre över 50 cm på detta passet. Flera gäddor över 8 kilo. Och vi hade inte ens tid att väga och mäta abborre på 1,5 kilo. Det var för många. Det var nog det roligaste fisket jag varit med om. Inför en tävling förbereder jag mig genom att ta reda på vilken plats jag ska fiska. Hur vädret har varit och vilka beten jag ska använda. Så man är någorlunda förberedd var fisken står och var de nappar på. Då har man ett litet försprång. Sen är det lite tur som gäller. Min favoritfisk måste vara rödingen, både på trolling och vertikalfiske. Den bjuder på bra fight, man fiskar den i klara sjöar och ja, det är en vacker fisk, Sveriges finaste tror jag. Det svåraste med fisken måste vara att få tiden att räcka till. Annars tycker jag inte det är något konstigt så sätt, men man har i regel aldrig tid och lägga så många pass på det fisket man vill, utan det mesta blir slumppass nu för tiden när man har barn och företag. Så nej, man kommer inte ut och kan förbereda sig lika mycket som man gjorde förr. På fritiden umgås jag med min familj och renoverar hemma. Ja, jag arbetar mycket. Jag har ett företag, vi är 5 anställda idag. Det tar upp mycket av min tid. Så det är det som blir efter fisket. Mitt mål 2016 hade absolut varit att förbättra mitt personbästa på röding. Även gädda. Så det är något jag kommer lägga mycket tid på i sommar och i höst. Jag har inget direkt drömmål att åka till och fiska någon speciell fisk. Men Norge och fiska i havet är ju något som lockar. Det är ju superfiske och det finns mycket stor fisk och det hade varit roligt att göra helt enkelt. Jag har aldrig varit i Norge och fiskat på riktigt efter riktiga havsfiske. Men mitt tips till den som ska börja fiska är att ta reda på vilken utrustning du ska använda, var du ska vara och vilken tid. Det är viktiga faktorer för att du ska få ett lyckat fiske och skapa ett stort intresse. Om man inte gör detta och åker ut av dåliga fisken så kanske det inte blir ett intresse alls. Så var noggrann med att ta reda på allt detta så kommer du absolut få ett lyckat fiske och skapa ett jättestort intresse. Det är jag helt säker på. Vem är bäst på fiska, Joel eller Josef? Den bästa på fiska är ju Pilot.